Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Min son jobbar. Grattis. Bra jobbat. Ja, men då kör vi då. Roger, välkommen. Vad säger vi efter kvällens match? Jag tänkte att du får börja som gäst. Ja, jag tänker kontra och står upp när Thomas står upp. Vad vi behövde där. Som lag och som grupp, och det tror jag man ser på slutsignalerna, hur mycket det betyder för vårt lag att få vinna en bortamatch. Och det är ingen vanlig bortamatch, det är nog en match som hela laget ringade in i kalendern ganska tidigt. Och jag älskar verkligen att komma upp hit, för det blir härliga hockeymatcher. Det blir ärliga och härliga tag mellan Frölunda och Färjestad, och det gillar jag. Det tar fram det bästa ur oss, och vi tvingas vara på en hög nivå när vi tävlar mot Färjestad. Vi gör en stabilare match idag. Det är fortfarande långt ifrån perfekt, men jag tycker att arbetsinsatsen och tävlingen på spelarna är på en betydligt högre nivå än förut. Och då kan vi leva med att vi gör lite misstag här och där. Vi har många saker i spelet vi vill göra bättre, absolut, och växa, men det här är en moraliskt viktig seger för oss. Jättekul att Lasse får gå in och vara matchhjälte idag. Boxplay idag, jättebra. Så att, jag är väldigt glad när jag åker hem härifrån, på grund av att vi behövde segern. Inte så här gnällig och hitta 10 saker vi ska förbättra som jag brukar vara. Tack för mig. Thomas, vad säger du? Jag tycker det var en bra hockeymatch. Vi borde ha haft ett bättre resultat med oss. Jag är besviken på resultatet. Jag tycker vi skulle kunna vinna den här matchen. Men sånt är livet. Lasse var bra i kassen. Det är ett bra lag på andra sidan. Små marginaler. Så vi behöver ha lite bättre kvalitet i lägena eller mer desperation. Vilket som. Men vi borde ha gjort mer än ett mål. Men det är en motståndare som är bra. Så att vi får helt enkelt vara bättre och surt och torska. Frågor? Hur ser du på det målet som blir bortglömt, Danners? Man önskar ju att det ska bli mål, såklart. Regeln är väl att om våra spelare åker in själv innan pucken kommer dit, så är det, ska det vara goal interference kanske. Så det var väl hårfint, men ja, man skulle kanske önska generellt att vi släppte igenom de där målen om de inte stör målvakten. Domaren dömer, så det är bara att acceptera. Så att vi hade andra lägen att göra mål på, känns det som också. Ingen vanlig match, säger Roger. Håller du med om den känslan också? Ja, men det blir alltid lite upppumpat, upphåsat, fullt hus, lördag kväll. Alla är sugna på hockey, känns det som. Så att bra fart, bra intensitet, mycket närkamper, mycket känslor. Så det var väl en bra hockeymatch så sett, förutom att vi kom ut på fel sida av poängkolumnen. Så att ganska nöjd med prestationen över 60 minuter och önskat lite bättre effektivitet. Är vi nöjda så? Tackar vi för ikväll. Gött. Bra, Roger. Tack så. Jo då, här är det fortfarande öppet.